Ja, 2338, det stämmer. Limes står här också. Limes. Av ruten ur 3, adderar med H, så drar jag med ruten ur 3, dividerat med H, när H lämnar sig, no, närmar sig 0. Vi kan inte sätta in direkt, ja, H är lika med 0 där, därför att den här, då blir det den här blocktalet definierat. Men det finns ett knep i matematik som ni kan använda. Ni kan förlänga den här blocktalet. Den här blocktalet. Med det konjugata av det täljaren. Så konjugata av täljaren är ruten ur 3, adderar med H, subtraherar med. Vad är subtraherar? Adderar med nu. Konjugatet ska det vara. Men det ska vara ett hela tiden, så allting som vi gör med täljaren, vi måste göra också med nämnaren. Adderar med ruten ur 3. Nu är det konjugat omvänt. Inte omvänt. Det är konjugatregeln som gäller. Om ni vill så multiplicerar ni det, eller ni kan bara multiplicera den första termen, subtrahera med den sista termen och den sista termen. Så har vi limes. Ruten ur 3 adderar med h i kvadrat, parentes i kvadrat, subtrahera med ruten ur 3 i parentes i kvadrat. Dividerat med rh, vi multiplicerar den också. Så, parentes, ruten ur 3 adderar med h, subtraherar med, eller adderar med, den där, förlåt, ruten ur 3. H närmar sig 0. Förenklar vi, de tar varandra, så har vi limes. 3 adderar med h, subtraherar med 3, dividerat med h. Ruten ur, multiplicerar med ruten ur 3, adderar med h, adderar med ruten ur 3. I parentes, när h närmar sig 0. Ser ni att den här är 0 nu? Så jag tar här limes. H dividerat med h, multiplicerar med ruten ur 3, adderar med h, adderar med ruten ur 3. När h närmar sig 0 så ser ni att den här blir 1. Så har jag här nu 1 dividerat med, om vi sätter in h som 0 så har jag ruten ur 3. Adderar med ruten ur 3. Så får jag 1 dividerat med 2, ruten ur 3. Det går bra också, som ni ser här kanske, att vi har ruten ur, ruten ur hela tiden. Så egentligen, vår funktion är så här, f av x är lika med x upphöjt till en halv eller ruten ur. Det är bättre kanske att jag skriver först på det sättet. Ruten ur x. Och det vet vi att definitionen, derivatans definition, så kan vi f av x adderar med h, blir det så här, ruten ur x adderar med h. Så om vi har f av 3, som nämns här nu då, är ruten ur 3. Så f av, vad heter det nu, 3 plus h, då blir det ruten ur 3 plus h, som vi har i den uppgiften. Så om ni vet redan där, om ni kan gissa, eller inte gissa kanske, om ni kan hitta den där f av x är lika med x upphöjt till en halv eller ruten ur x, då kan ni använda den här. Så har vi f prim x, därför den vi har gjort här är egentligen, vi letade efter derivatan av den funktionen. Så har vi en halv, multiplicera med x upphöjt till en halv, subtrahera med 1. Förlänger vi det med 2, så får vi
en halv, multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv. Eller en dividerat med 2 multiplicerar med roten ur x, eller x upphöjt till en halv. Så ser ni, om ni har f' 3, den som vi letar efter här egentligen, så har vi en dividerat med 2 roten ur 3. Så det är två olika sätt att räkna den här uppgiften.